Att knyta. Knyter. Knöt. Har knutit. Att komma. Kommer. Kommer. Kom. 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 Har kommit. Att kontrollera. Kontrollerade. Har kontrollerat. Har kontrollerat. Att kosta. Kostar. Kostade. Har kostat. Att krypa. Kryper. Kryper. Kröp. Kröp. Har krupit. Att kunna. Kan.
Kunde. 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 Har kunnat. Har kunnat. Har kunnat. Att känna. Att känna. Att känna. Känner. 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 Kände. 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 Har känt. Har känt. Har känt. Att köpa. Att köpa. Att köpa. Köper. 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 Köpte. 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 Har köpt. Har köpt. Har köpt. Att köra. Att köra. Att köra. Kör. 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 Körde. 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 Har kört. Har kört. Har kört.